hej och välkomna till en ny del. Del 28 blir det här. Och vi såklart ska köra runt här i våran underbara bil. Nej, den här hittar vi på gatan. Och vi har då Banana Split med oss. Ja, jag är här, Simon. Ja, du är här. Vi här är ett Radio Boys. Welcome to the Radio Man. Jag ser, vi ska ta något nytt upp. Han sitter och garvar. Folk. Mission. Men ta ett uppdrag bara. Vi kör den där falla. Ja, vad fan, nu åkte jag fel håll. Det var 300 meter. Skitsamma, vi är ju gasen. 400 meter. There are ways to fix that. Yep, I have to visit each location separately and hack into them locally. Ibland undrar hur de där tjejerna ser ut. De bara, oh, är de lite så här. Jag tänker inte att de har gjort de här gangstertjejerna i våran grupp, du är lite överdrivna. Jo, lite. Lite uppuppad när man är... Det är fint. Lite överdrivet. Nej, lite överdrivet, men det ska vara typ så här lite sexvarierat spel kanske. Nej, vet. Det kanske det är inte därför jag köpte spel, men alltså det... Fan, 300 spänn köpte jag för spel. Man kunde köpa för 74 spänn. Alltså. Jävlar. Okej, jag flyger. Eller skjuter mig nu. Ja, men vi ska hit. Vi jaha, jag trodde du satte mig in, ja. Nej, vi ska skydda något här. Vi ska skjuta på bilar och allt. Jaha, vi ska... Vad enkelt det var att köra. Det här var mycket folk, kan jag säga. Jag ser inte. Fan, det här var ju ett rörigt part. Ser ju fan. Du vill inte se någonting. Jag ser ju inte... Kan du inte köra? Jag vet inte vem jag ska skjuta på. Ja, men de här röda som kommer, de kommer ju här. Vad fan kan du se dem? Jag ser ju dem, men... Det är att jag ser bitarna och sånt. Ja, men nu ser jag. Fan, jag åkte fel. Det var lite hålig. Vad gör du? Jag skjuter fel nu. Där de. Så där, ja. Åsökarna typ, jag tror. Du ska skydda den där bilen där. Jag tycker det här är ett typiskt uppdrag vi gör. Ja. Han då sig själv. Kommer du? Ja. Hej. Fan, flyger du ner? Nej, jag flyger inte ner. Jag skyddar bara bilen. Jag försöker göra så gott jag kan för att skydda här. Det är så. Vad ser du fan typ? Är det väldigt svårare för dig eller PC? Alltså, den här kontrollen. Det är inte så farligt faktiskt. Du kör med W framåt så musen siktar jag med. Så det är hur enkelt som helst. Det är det enda jag behöver göra just nu. Ja. Du har bakom nu, va? Vet. Han sprängdes. Nu ser vad du ska... Oh jävlar, här har vi en helikopter. Det var snygg kill. Fast jag såg knappt killen, men det var snygg ändå. Det är någon bjärd bakom här snö. Han dog. Nu har han till. Jäkert. Vad långt upp drar det här? Mm. Ja, det stod ju... Vad stod det? 34% att vi har klarat det än så länge. Mm. Så vi är på goda vägar. Det är Kimen, tror jag, som... Det är goda vägar, eller? På goda vägar. Det är bra. Han åker snabbt. Och jag dödar honom. Sådär.
Se vad ska nu då. Har han nu får någon bakom oss här. Tror du det är en helikopter där uppe? Tror du va? Verkar som det. Tror jag. Ja, det jeps. Åh oh, jävlar, det dog nästan jag. Åh, det var en nice kill av mig där av bilen. På bilen. Fan tog jag väl nu då? Dör i himla bilskrälla. Här är hur lugnt som helst just nu. Ja, jag har flera stycken. Två. Jag så. Alltså, någon jäkla vägen som råkade åka för skojs skull. Vem är ens? Det vet vi inte än. Men vad tog du för något som uppdrag? Vad var det för figur? Det var en tjej på den. Ja, då var det hon som vi ska köra någonstans. Antar jag. Annars är den här... Vad heter det? Jag hatar den. Nu kommer någon där, så här så. Bakom man. Där har vi en bil. Last man. Sådär. Nu är det en till. Där. Nu jävlar bara bombar. Va? Är du klar? Jag tror vi klarar det. Va, jag bara sköt allt jag hade ner. Tror jag. Jag vet inte. Och så bara 7 gånger till. Men alla då jag tittade hoppas ljudet bara jag märkte att andra delarna var lite dåligt ljud. Och där var det jävligt högt ljud. Jag vet. Jag får nu skrika. Varsågod. Hallå, kom igen då. Yay. Vad ska vi göra nu då? Vad gör du? Vadå? Ett uppdrag ska vi göra. Okej, okay, trycker vi upp något. Fan har ont i magen. Jag ser han. Ska vi ta hans sångaren eller? Nej, eller vad finns det? Han finns en Kinsey iPhone. Nej, men det jag ska kolla här. Så. Ja, ta hon den andra. Hon den andra, så han är också en tjej då eller? Tog du han ändå? Nej. Nej, bra. Jag tar den långsamma jäveln. Jag kör så länge. Ja, men där kommer det kapp. Jag kommer det kapp. It's raining men halleluja. Lyssnar du på det? Nej, men det gör ju det. Det regnar ju. Ja, okej. Okay. It's raining men... Det var någon jävla lås som var copyright för mig. Var det säkert. Skulle inte förvåna mig. Allting är copyright nu för sin, så det... La satan alltså. Här ska vi. Vi ska in i en liten omväg. Vi ska in i en både omväg och genväg. I en kastrull ska vi in. Okej. Okay. Det stod en kossa precis. Oh la la, vilken mansk. Det är så fina och tajt. Nej, nu har jag fått någons ben. Med hans mage, hans... Oh shit, det står massa mitt ingenstans alltså. Hon bara, ah, du är like that. Ja, jag sitter och filmar dig nu medan du står här naken.
Och sen böjer du ner och försöker visa allt du har. And with that, you've been disconnected from the host, so you must be returning to the main menu. What do you like to say before exiting the level? Vi gör så här. Bra, vadå, disconnectar du nu? Ja, det stod att du hade disconnectat mig. Att hosten hade disconnectat mig. Alltså att du hade gjort det. Jaha. Bara host här. Nu joinar mig då. Jävlar. Joinar. Jag har inte fått något. Jo då. Då skickar jag igen. Det här spelet krånglar idag känns det som. Har du skickat något nu eller? Ja. Varför får jag ingenting nu? Jag orkar inte med det här. Seriöst. Jag gör det en gång till nu. Okej. En gång till. Sen skiter jag hit. Det är något konstigt med Steam idag tror jag. Eller något. Jag vet inte. Det verkar vara problem med det här spelet. Du har skickat nu men jag vet. När du skickar då laggar det till lite. Ah, då skiter jag ut. Hur lång var det där vi spelade in? 3 minuter. Ja, vi får testa lite senare eller något. Ja, vi får klippa ihop den här filmen någon till. Men ja, så.